Hallå alla glada och välkommen tillbaka, tillbaka med David! Idag så tänker jag att vi ska baka en chokladbollstårta i tre lager. Vit choklad, mjölkchoklad och mörk choklad. Och ja, det här är livets chokladbollstårta. För choklad är ungefär lika med livet. Skulle jag vända mig och påstå? Anledningen till att jag låter som jag gör idag är för att jag är lite förkyld. Så, deal with it. Ni får helt enkelt stå ut med det. Men nu kör vi! Jag har redan förberett lite i bunken här framför mig. Så i varje bunke så finns det socker, havregryn och vaniljsocker. Och i de två bunkarna som ska ha mörk choklad och mjölkchoklad så har jag även i lite kakao. Och sen ska vi även i lite kaffe. Men först så ska vi hälla i smör i varje av de här bunkarna. När vi har tillsatt vårt smör så ska vi blanda ihop lite så att det bara kan börja köra. Nu när jag blandat klart den andra chokladbollsmeten här som har kakao i sig så tänker jag att jag ska tillsätta lite kaffe till den. Och så blandar vi ut det. Smetar förberedda och nu så ska vi smälta våran choklad och tillsätta i den. Så vi kör en gånger. Börja med vit choklad. Så där, då är den vita chokladen smält och då tillsätter vi den till våran första smet här. Och som vanligt kan ni hitta kvantiteter och receptet i beskrivningen. Och så blanda. Nu gör vi samma sak med mjölkchokladen och den mörka chokladen. Och sen så är vi redo att montera våran chokladbollstårta. Kör vi! Innan vi börjar montera våran tårta så tänkte jag att jag ska göra två chokladbollar av varje sort som vanligt. Som jag tänkte att jag ska ha som dekoration ovanpå tårtan sen. Totalt 6 stycken. Nu ställer vi in dem i kylen och sen så ska vi montera ihop vår tårta. Okay, med resterande del av smetarna nu så ska vi montera ihop vår tårta. Jag har tagit en springform med en lite högre kant och lagt plastfolie runt. Och så ska vi bara fylla den. Så nu tar jag all min vita chokladbollsmet. Och så plattar vi ut den. Sen så tar vi på vårt nästa lager och i det här fallet så blir det mjölkchokladsmeten. Sådär, nu ska vi bara ha på vårt tredje sista lager och sen så ska den in i kylen. Nu är den klar! In i kylen. Nu när vi har ställt in våra chokladbollstårta i kylen så kommer det svåraste momentet med dagens bakning. Och det är... Vänta. Alltså det här är ju det ständiga problemet med chokladbollar. För man vill äta upp alla på en gång. Men man vet att de blir goda om de får stå i kylen lite stund. Så att det är en svår avvägning. Men vi ska försöka hålla oss så att den hinner stena till sig riktigt bra. Och så kommer vi tillbaka när den har fått göra det. Och så ser vi om det finns någon tårta kvar då. Nu har vi en tårta för att stå i kylen. Så att nu så ska vi ta upp den. Uh,
Det här är helt frivilligt, men jag vill gärna ha lite pärlsocker längs med kanten av min tårta. Så det tänkte jag fixa nu. Så! Till vår dekoration så gjorde vi några extra chokladbollar innan, så jag tänker att vi placerar ovanpå. Så, vår chokladbollstårta är klar! Jag tycker den blir ganska gullig faktiskt. Och jag är helt övertygad om att den här blir supergod, för hur kan chokladbollssmet bli fel? Hoppas att ni har gillat videon idag. Och som sagt så finns receptet nere i beskrivningen, så kika in där för att få det. Ha det bra! Puss, hej! Och i de två bunkarna som ska ha mörk choklad och ljus choklad. Nu när jag har blandat den andra degen klart här, så ska jag till deg. Chokladbollssmet. Ja. Hoppas att ni gillade dagens video. Och så hoppas vi...